Hej och hjärtligt välkomna, Peter Esse heter jag. Idag så är det världspremiär för Quasar 2, eller Quasar 2 som jag skulle vilja försvenska det till. Detta är då starten på möjligheten att använda våra bilar till husbatteri. Och det är väl dags att visa direkt hur det där fungerar. Som ni ser här så är det då DC-laddare, alltså det vi hittar på snabbladdarna ute på stan. Så riktigt så snabb är den inte. Den laddar bilen med strax under 13 kilowatt. Men att vi använder de här DC-kontakterna, det har att göra med att när vi ska ta ut ström ifrån bilen här, då drar vi då DC-ström direkt ifrån batteriet. Så det går inte via någon omvandlare. Och med det sagt så är det ju bara att koppla in den här. In i denna Cuprabon. Och nu laddar Quasar 2 precis som vanligt. Men genom att trycka på huset där så byter vi till vad som nu är vehicle to grid. Det vill säga vi skickar ut så mycket ström vi kan ifrån bilen, så hög effekt vi kan. Och det huset här, eller det båset tar nu, det tar den och resten skickar vi ut till hela Tyskland här. Det kan de behöva. Sen så går det också att byta till vehicle to home läge. Och vehicle to home, det är en liten definitionsfråga. Vad är egentligen vehicle to home? Vi pratar ofta om att det är att den ska klara sig helt utan strömavbrott. Där är vi inte i detta fallet, utan när vi trycker vehicle to home, då så drar vi bara ut så mycket ström, så hög effekt från bilen som vårt hus behöver. Så det är liksom, det drar ingenting från nätet, men vi skickar inte ut någonting heller. Men Quasar 2 stödjer faktiskt ödrift också, det vill säga vehicle to home, men utan någon anslutning till nätet. Man säger att man har tagit fram det för den amerikanska marknaden mest för att de har lite problem med ström där. Strömavbrott, planerade strömavbrott till och med. Men det där är ju ett faktum i många andra länder också, och det är inte så att det bara kommer släppas i USA. Ska vi kunna köra det så måste vi ha en box till som ser till så att när strömmen går i samhället, då kapar vi oss själva ifrån nätet då. Så att vi behåller oss själva här och så skickar bilen ut så mycket ström som vi behöver. I USA så är allting paketerat en och samma, men för oss svenskar så får man välja, och stora delar av Europa också. Det man däremot inte får välja i dagsläget är vilken bil vi ska använda. För även om flera av Volkswagen-gruppens bilar kommer stödja vehicle to grid via DC på det här sättet, till exempel ID4, uppdaterade ID3 med det stora batteriet, ID-Buzz och så vidare, så är det så att vid lansering så är det lansering med Cupra bånägare, antingen i efterhand nu om de redan äger en bil eller ihop med bilen. Det kommer naturligtvis att släppas lös för övriga marknader framöver, men så är det nu. Q4 gäller för det och priset är 4000 euro för det här kalaset. Hur är det då med grönt teknikavdrag, det vill säga halva priset på laddaren? Jo, det gäller även denna laddaren, hälsar Skatteverket. Det är trots allt en billaddare som många andra, även om den har extra funktioner som vi ser fram emot att använda. Om ni tycker att, jag vet inte om ni hör det här för det är mycket ljud runt omkring, men det är en jädra fläkt i den här Quasaren här. Och det är ju en stor pjäs. Och det har att göra med att det är mycket komponenter som krävs för att omvandla DC-ström till AC-ström. Så det här är en hel inverter. Och framöver så kommer också komma Quasar 2 som hanterar hela flödet. Om du har solceller till exempel, så behöver du inte ha en inverter för solcellerna och en inverter här för bilen. Utan Quasar 2 kommer då framöver också kunna hantera allting. Det här, mina vänner, är starten på något otroligt fint. Det är starten på mer utjämnade elräkningar för oss som privatpersoner. Men också utjämnat att hjälpa till att stabilisera hela elsystemet med våra bilar. Detta är då starten på bilen som en positiv sak för elnätet. Och inte någonting som bara drar ström från elnätet. Med det tackar jag för mig. Hoppas du tyckte det var intressant. Vi hörs och syns i nästa video. Kanske en tumme upp. Hej!